Hej, mitt namn är Kalle Röcklinger. Jag jobbar med sexualupplysning här på RFSU. Och mitt bästa tips inför sexualundervisningen, det är att ha en grundläggande positiv ingång och en bejakande ingång på arbetet. Det är ofta lätt för oss vuxna att oroa oss för barn och unga. Det är något som jag har gjort i alla år. Vi kan se på material från förra sekelskiftet, från 1930-talet, från 50-talet. Hur vi pratar om oron inför ungdomen och när de ska sexdebutera och vad som ska hända. Men faktum är det att för de allra flesta så är sex och närhet och relationer något väldigt positivt och hälsosamt i deras liv. Så om vi har den ingången så kommer vi också längre i samtalen. Och det är viktigt att komma ihåg att våra unga kommer inte att gå under. Vi vet till exempel att samlagsdebuten, den har varit densamma sedan 1960-talet. Men de allra flesta som debuterar med samlag debuterar någonstans runt 16,5 år. Och det är oavsett videons inträde i våra liv eller internet. Vi har alltså ungefär samma vanor fortfarande. Så du kan ta det lugnt och du kan ha en positiv och nyfiken ingång. För det kommer att gå bra för de allra flesta. Ha det bra, hej hej!